God morgon, god morgon! Nej, ärligt talat. Jag tror faktiskt inte att jag kan säga god morgon längre, för att klockan har hunnit bli alldeles för mycket. Och som ni har sett så har jag verkligen bara haft en lugn morgon. Och det har varit så skönt. Men det är också det jag älskar med söndagar. För mig är söndagar verkligen en helig dag. Söndagar är gjorda för att inte ha för mycket planer. De är gjorda för att göra ingenting, liksom ligga på soffan och pilla sig i naveln om man känner för det. Och det är typ exakt det jag ska göra idag. Jag ska göra ingenting. Den enda planen jag har senare idag, eller ikväll till och med, det är att jag och Adem och några av hans killkompisar ska gå på en fotbollsmatch. Men utöver det så är dagen liksom helt fri. Jag kommer göra det jag känner för. Och jag insåg också precis att vi har bott i huset nu i en vecka. Nej men alltså, tiden går så jävla fort. Jag vet att jag säger det så jävla ofta, men tiden går verkligen så fort. Och jag tycker typ att tiden har gått ännu fortare sen jag blev gravid. Alltså nu flyger veckorna förbi. Jag förstår liksom inte hur det kan gå så snabbt. Jag får lite panik. Men vi har hunnit bo här i en vecka och det kanske är för tidigt för att säga något. Men jag måste säga att jag älskar än så länge att bo i hus. Jag känner bara så här, det här var så rätt beslut. Det är liksom lugnt på ett annat sätt. Öppnar jag altandörren här så är det liksom, det är lugn och ro. Jag kan släppa ut hundarna när de vill. Alltså, de kan få springa ut och in hur mycket de vill. De kan leka ute i trädgården. Jag kan gå ner och ta en promenad på stranden. Alltså, det är bara så här, jag vet inte. Jag känner lugn och ro i själen på ett sätt som jag faktiskt inte har gjort tidigare. Och jag känner också att det verkligen behövs nu. Sista veckan av graviditeten. Jag är ju lite dålig på att ta det lugnt och stanna upp liksom. Men nu sista veckorna innan hon kommer så känner jag verkligen att det är det jag behöver göra. Jag behöver verkligen ta det lugnt. Bara göra det jag känner för. Så att ja, jag har liksom försökt dra ner så mycket som möjligt på jobb nu sista veckorna. Och ja, men bara försöka liksom att njuta av att inte ha några planer. Jag är en sån som gärna vill ha massa saker att göra. Men jag tror att det är väldigt nyttigt för mig att inte ha så mycket planer. Så ja, alltså jag är verkligen lugn på ett nytt sätt. Är det här mamman i mig som talar? Jag vet inte, det kanske är. Men ni ska i alla fall få följa med på en lugn och mysig söndag här i Rom. Vi håller ju fortfarande på att utforska vårt nya område där vi har flyttat. Och igår, av en slump när jag var ute och gick med hundarna, så hittade jag en skog typ 5 minuter från vårt hus. Och den här skogen är alltså dels väldigt, väldigt fin, men den är också väldigt stor. Det tog typ 35 minuter att gå runt hela. Och det är ingen här. Alltså det är helt lugnt och tyst. Alltså jag vet inte om ni hör, men det är bara så härligt här ute. Så att jag har precis kommit hit med hundarna. Och ja, nu ska vi promenera omkring, låta dem få leka och nosa och gå lösa som de älskar. Och jag ska bara njuta av tystnaden.
Hörni, den här delen av vloggen är i betalt samarbete med Monki. Och vare sig vi vill eller inte så är det ju ett faktum att hösten verkligen är här. Men det betyder ju också att vintern snart är här. Så jag har teamat ihop med Monki för att visa er en massa snygga outfits som passar perfekt för de kommande månaderna. Så nu ska ni få se vad jag har knoppat ihop för outfits. Här har vi första outfiten. Den är väldigt simpel, men en helsvart outfit kan ju aldrig gå fel. Jag kör en stickad off-shoulder topp som har snörning runt halsen, vilket gör att den känns lite mer festlig än vardaglig. Och sen kör jag ett par cargo pants som passar perfekt nu när magen har blivit större och fortsätter bli större, för att den har så här snörning i midjan så att man kan liksom gör dem hur tajta eller otajta man vill. Och sist men inte minst, alltså den här jackan som jag dör för. Alltså, den är så snygg och den är så varm. Den är fodrad och jag känner mig bara allmänt cool i den. Här har vi den perfekta klänningen inför julafton. Alltså, den är så bekväm. Den är så stretchig och bara så snygg. Och jag har ju nämnt det tidigare, men det bästa som finns att ha på sig när man är gravid, det är stickade klänningar. Och den här är inget undantag. Och det jag verkligen tycker om med den är ju att man kan liksom både klä upp och klä ner den. Kör man liksom ett par klackar och kanske en glitterig väska, så är det ju också en perfekt AV-outfit. Men för mig som inte ska på några AVs på ett tag, så känner jag att den här är perfekt med en stickad tröja till när det blir liksom lite kyligt inomhus på vintern. Om ni letar efter den perfekta lilla svarta klänningen så har jag hittat den åt er. Alltså den här sitter som en smäck, den sitter verkligen som ett andra skinn och jag älskar den här lilla slitsen på sidan. Men framförallt så älskar jag att den är off-shoulder, för att jag tycker det är något sexigt över att visa axlarna. En sak jag bara måste få visa er lite snabbt, det är den här halsduken. För att, alltså när jag klickade hem den här så tänkte jag, ja men en vanlig halsduk. Men låt mig berätta att det här är inte en vanlig halsduk. Alltså den är så mjuk. Det känns liksom som att gå omkring med en filt på sig. Som att man får en mjuk kram medan man har den här på sig. Alltså den är så gosig. Det var allting som jag hade att visa er idag. Jag hoppas att ni fick en massa höst- och vinterinspiration. Jag har också länkat alla kläder jag burit här under så att ni enkelt kan hitta dem. Och om inte annat så kan ni också gå in på monki.com för att hitta era egna favoriter. Tack Monki! Klockan har hunnit bli 14 minuter över 4 och det har blivit dags för mig att byta om. För att om mindre än 2 timmar så smäller det. Alltså det smäller bokstavligt talat. Det är nämligen dags för fotbollsderby. Det är Roma-derby. Det är Roma-Lazio. Och jag och Adam ska möta upp hans vänner för att gå och se den här matchen tillsammans. Och alltså jag är så jävla taggad på det här. Så jag ska ta på mig, tänkte jag, typ någon långärmad tröja och en liten romalstuk, för ingen av mina romatröjor passar längre med magen. Och jag tror liksom inte ni vet det heller. Jag har varit ett romafan sen jag var en liten plutt. Och jag älskar att gå och se fotboll live. Alltså det är någonting med att sitta på arenan, känna stämningen, sjunga med i låtarna. Nej men alltså jag älskar det. Så jag ska byta om, sen drar vi. Och jag tror aldrig någonsin att jag har tagit mer på en romamatch. Även fast jag har gått på så många romamatcher sedan jag flyttade hit. Men idag smäller det för er också. Ni ska få följa med på er första romamatch. Yeah.
två riktigt bra saker med att vara sin egna chef, men också att jobba hemifrån. Det är dels att man kan sitta i sängen och jobba, alltså så skönt. Och nummer två är att man kan glida omkring i samma kläder i flera dagar i rad utan att någon höjer på ögonbrynen. Nej men alltså, det är ju för bra för att vara sant. Just nu sitter jag och svarar på massa mail och sen efter det så ska jag skicka in lite kvitton och underlag som min revisor saknar. Och om 20 minuter så ska jag och Tully spela in ett poddavsnitt och efter det så måste jag hinna spela in två samarbeten som ska in för godkännanden imorgon. Så att jag har ändå lite saker på min to-do-list att göra, så jag tänker att jag ska fortsätta med det så att jag hinner bocka av allting i lugn och ro. Fast det här är inte att sparka på någon som ligger ner, för att hon har ju satt sig själv i den här situationen själv. Hon är en vuxen människa som är 30 plus, hon har barn. Alltså, oh my god, det här är faktiskt sjukt. Jag har glömt att visa en sak för er. Jag har glömt att berätta en sak för er. Och det är att vi äntligen har fått vår nya bil. Alltså, hur kan jag glömt att berätta det här för er? Jag vet inte. Vi beställde en Jeep i februari i år, 2021. Nej, 2022. 2022 är det, oh my god. Vi skulle få den i maj. Den kom inte, den blev superförsenad på grund av de skyllde på allt möjligt. Covid, kriget, allt. Så att vi fick aldrig vår bil i maj, men vi fick den förra veckan. Så nu har vi haft den i en vecka och alltså, den är så snygg. Och det är så jävla nice att ha stor bil. Alltså nu säger jag, vi är redo att bli föräldrar. Vi har flyttat till hus, vi har köpt stor bil. Alltså, vi är så vuxna. Men nu ska ni få se den. Man har bara aldrig sagt att det är så här kul att tända bilen. Varför är det alltid livsfarligt att ge dig såna här saker? Vad är det? Ja. Dina smutsiga tofflor på en nytvättad bil. Jag tänkte istället säga att man känner sig sexy när man kör den här bilen. Alltså glida omkring den här och så bara öppnar man, kolla så här. Och så bara. Kanske inte den här outfiten med magen som bara sticker ut. Men det är en sexig bil, det är det jag försöker komma fram till. Den är skitfin. Ärligt talat nu, hur jävla snygg är inte den här bilen? Nej men alltså jag säger det, jag är kär. Och jag har liksom aldrig brytt mig om bilar tidigare. Men alltså den här bilen, den har fått mig på fall. Som ni ser så håller jag på att bättra på mitt smink för att alldeles strax så ska vi be oss in mot stan för att fira en av mina närmsta vänner här i Rom, Karin, som fyller år idag. Så att vi ska möta upp henne på en mysig liten bar och hon har bjudit in oss och lite andra vänner så att vi ska gå dit och bara ha det trevligt. Och det är en återkommande fråga jag får, det är faktiskt hur man skaffar vänner när man flyttar utomlands eller till en ny stad. Och alltså grejen är att man måste våga gå utanför sin comfort zone. Det är liksom allt för att kunna hitta vänner i en ny stad eller i ett nytt land. Så Karin exempelvis lärde jag faktiskt känna för, gud jag har faktiskt känt varandra snart, nej vi har känt varandra i mer än ett år. Och det var faktiskt bara en slump. Jag hittade henne på Instagram och såg att hon bodde i Rom, så jag testade att slänga iväg ett
DM och skrev såhär: hej, jag heter Nicole. Jag har precis flyttat till Rom, jag ser att du bor i Rom. Det vore skitkul att ta en AV eller en kaffe eller någonting annat om du känner för det. Ja, det var typ det jag skrev och fick svar. Och sen hade vi vår första kompisdejt förra sommaren. Och sen dess har vi hängt väldigt, väldigt mycket. Och en av mina andra vänner här i Rom lärde jag också känna via Instagram. För att jag också skrev till henne och bara: hej, jag ser att du bor i Rom. Nej. Annars är ju liksom det perfekta sättet att lära känna folk på, det är ju typ att kolla runt i ens befintliga vänskapskrets. Om någon känner någon som känner någon som bor i den staden du ska till eller det landet. För att så var det med, ja, med några andra vänner. Att det var en tjejkompis till mig som var såhär: men gud, vet du, nu när du ska flytta till Rom, jag har en tjejkompis som bor nära Rom. Jag tror ni hade blivit en så bra match, som kopplade ihop oss. Och några andra vänner har vi lärt känna av en slump på så här kaféer. Så att man måste verkligen bara våga kasta sig ut, våga höra av sig till folk och bara testa. Alltså det värsta som kan hända är att de inte svarar på ditt DM. Eller att den där kompisen som någon kopplade ihop dig med inte var en bra match. Men för att liksom lära känna folk så måste man våga. Och sen är det också enklare om man väl har, när man väl har träffat en kompis, att träffa flera. För då kan du liksom träffa dens vänner och så kanske du träffar någon via deras vänner. Så att allt handlar ju typ om att bara hitta den där första vännen som du sen kan liksom få hjälp med och bli introducerad till fler. Så att mitt tips är: våga. Men nu måste jag rulla. Ja. Var inte någon som gick på toaletten? Efter tre glas vin är jag hemma. Ja, det gick de två tjejerna. Jag tror att det var bra.